Ja, nu är han på plats och har fått segerbuketten. Det såg väldigt enkelt ut det här sista biten. Ja, jättefin och just då öppnade bra också. Spår ett och Erik och lite snabbare och släppa efter sen. Bra. Var det nära att du skulle kunna hålla upp ledningen? Jag var nära och inte, inget ansvar spår ett och öppnade bra också. Visste du att du skulle kunna få överta sen? Ja, sa Erik någonting? Ja, så är över efter sen och lugnt och hästen är jättefin och hela vägen. Du har kört henne en gång tidigare. Gillar du henne? Ja, jättefin häst och söra och fin ordning och allt och tyckte bästa chansen och idag. Då har du inlett i alla fall på ett bra vis. Grattis Jorma och lycka till vidare under kvällen. Okej, tack. Tack.